Det har nu gått över en vecka sedan tolv pojkar och deras fotbollstränare försvann på midsommardagen i ett grottsystem i Thailand. Familjemedlemmar vakar vid grottan varje dag, men nu så börjar tiden rinna ut. En räddningsstyrka på över tusen soldater, räddningsarbetare och frivilliga letar efter barnen. Och I det som kallas grottans tredje kammare så upptäcktes fotavtryck efter pojkarna men första sökinsatsen fick avbrytas när vattennivån blev över fem meter hög. Fotbollslaget tros ha flytt längre in i grottan till Pattaya Beach-området för att komma undan vattenmassorna. Och räddningsinsatsen försöker ta sig dit nu genom mörker och vatten. det rapporterar BBC. Om pojken har klarat sig i åtta dagar utan mat hänger på om de har lyckats hitta dricksvatten, säger medicinska experter.